Åh, oh, gud vad härligt det är idag också. Solen skiner inte, men den kanske gör det imorgon. Jag har ju ingen att vara med nu, jag är singel, jag är så in i helvete. Singel, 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 singel. Ja, inga problem, jag har kunnat haft det bättre också. Man skulle haft en man som är påläst och läser mycket och sådana här svans tycker jag så här att man kan dra i sådär. Man träffar väl någon, tänker jag, någon gång när man minst anar det. Uff! Och jag hatar mygg. Sluta! Flyg! Nej! Nej! Åh! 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 Ursäkta! Jag tror han... Hej! Han... Han... Vänta... Åh! Oh, jävla! Men vad är det? Jävla fyllskalle! Med Mosquito Magnet tar du giftfritt och långsiktigt bort tusentals mygg och knott i din trädgård.